1121 i matte 1A röd eller matte 1A gul. Och sen 1120 för matte 1B och matte 1B C. Oops. Ska det beräkna utan räknare? Vi kan börja med A. Ser A. 150. Subtra här med 30. Och där med 10. Börja från vänster så har vi 120. Och där med 10. Då har vi 130. B. Tio multiplicerar med 8. Så tar jag med 5. Börjar med multiplikation. Som jag har sagt. Börjar hela tiden med parentes. Och sen multiplikation och division. Och sen den sista ni måste göra är addition och subtraktion. Så har vi 80. Subtraherar med 5. Så har vi 75. C. 40. Adderar med 30. Multiplicerar med 2. Vi börjar med multiplikation. Vi har 40. Adderar med 60. Så har vi 100. D. Vi har 800. Subtraherar med 300. Multiplicerar med 2. Börjar med multiplikation så har vi 800. Subtraherar det med 600. Då har vi bara 200 kvar. Mm?